Rensa så. Jag ska rensa ut här på så. Nej, bara så att det inte blir... Kristina har en liten kulting som hon har lagt sig på. Och därmed skadat ordentligt så att den haltar ganska kraftigt. Sen är den väldigt, väldigt smal i jämförelse med de andra kultingarna. För den kommer inte till att få käka. Grejen är den, vet du vad vi ska göra? Nej. Hon kan skrika och mamman kommer bli orolig. Vi tar henne långt härifrån. Så okay. jag går precis där under där vi brukar slaktgrisarna. Mm. Bits, jag ska bara ta lite sån här så det inte blir infekterat, lille. Hey. Nu ska vi börja ta hand om den här lilla griskultingen och sen så får vi se hur hur länge det håller. Så lille. Förhoppningsvis så överlever den. Vi ska försöka få den att överleva. Den är väldigt livlig och jättegullig. Den är så himla mysig och den är så gosig. Den börjar redan bli lite tam, men man har ju tagit den lite här upp och vaggat den som ett litet barn och försökt mjölka den med komjölk då. Jag är jätteglad över att kunna få ta hand om den här lilla griskultingen.